Also, do you have a lyktetuv? Okej, vi är redo. Ja. Hejsan, vi är tillbaka. Nej, vi kör ordentligt. You're ready? Ja, yeah, jag är ready. All right. Vem ska kicka igång det då? Du är på väg. Ska jag köra? Ja. Hejsan allihopa, hjärtligt välkomna till Nörderiet. Här sitter vi, två snubbar i svarta hoodies. Och i detta avsnitt så har vi en fantastisk handhållen konsol. På tal om svart. Ja, precis. Det är därför vi har det på oss liksom. Exakt. Men, okay, kolla här, crash. Så att det är lite så Sony-tema idag. Ja, men precis. Ja. Hjärtligt välkomna till denna videon. Innan vi går igång med massa gött snack så tänker vi att ni måste följa oss på sociala medier. Nörderiet, Instagram, Twitter och Facebook. Nörderiet 2020 på Instagram. All right, ska vi kicka igång den här skiten? Jag tycker det. Och glöm inte förresten, Patreon. Om ni vill supporta, se lite exklusiva grejer, gå in på Patreon och enjoy that shit. Precis. Så att det är PSP-dags. Och vad ska vi göra i dagens video? Jo, vi tänkte snacka om vars fem spel som vi har tagit fram till denna konsolen. Som vi kanske känner har gått under radarn lite. Mm. Det är inte de här klassiska Crash, Uncharted som alla har hört talas om. Det finns ju inte Uncharted till PSP, men jag förstår det inte. Finns det inte? Nej. Det finns inte. Okej, tyvärr. Anyways. Så det är lite hidden gems, även fast jag inte vill kanske använda det uttrycket just, men vad ska man säga? Gömda talanger. Gömda diamanter. Dagens avsnitt av gömda diamanter. Med översättning som är bakom. Svor allt. I alla fall, det är samma spel. Metal Jesus. Metal Jesus. Vi dör på kanalen till det. Metal Jesus. Jag sitter här med stora... Och så bonkar. Ja, ja. Nej, då vi kör igång. Ja. Ja, i alla fall, så vi ska ta fram lite spel som ni kanske har missat till denna fantastiska konsol. Jag tror du har spenderat många fler timmar med denna än vad jag har gjort. Det har jag, Alexander. Nej, jag ska... Köpte du den på release? Jag fick den faktiskt på release av min underbara mamma. Tjuvlig jävel. Ja, tydligen. Vad minns du vad den kostade? Jag kommer ihåg att det var dyr, men med tanke på hur kraftfull den var så är det ju faktiskt, det var fair. Jag kommer inte ihåg vad den kostade, jag var så pass, alltså det var 2005 liksom. Hur kan man vara, det har jag 11-12 kanske, någonting där, jag kommer inte riktigt ihåg, men nu minns inte jag 45 riktigt, kanske, där omkring. Nu minns inte jag riktigt marknadsföringen för den här, men jag kan tänka mig att här, vi ska vara bättre än dig, snyggare, vilket den ju uppenbarligen är. Jag hade inte denna på release långt ifrån, utan flera år efter köpte jag den här begagnat. Alltså vi snackar kanske. Men har du velat ha den i många år, eller var det bara någonting som... Jag var väldigt DS och Nintendo och Pokémon. Right. Det var bara det var my... Det var my jam liksom, så jag körde stenhårt på den och kände inte jättemånga som hade PSP. Right. Om jag ska vara helt ärlig, utan det var DS för hela slanten. Jag var ju tvärtom. Ja. Jag var med PSP, alltså först, du var ju såklart, Game Boy Color var min första, sen blev det Game Boy Advance SP, och sen blev det PSP. Och det var så sjukt, alltså det hoppet liksom. Även från DS till PSP är stort. Alltså den är ju enormt mycket mer kraftfull. Oh ja, såklart. Och jag kan berätta anledningen till varför jag ville ha den. Det var att jag gick in i en spelbutik när jag var liten. Det var där ett nytt spel på hyllan då, och jag bara, what the fuck, det är ett nytt Medieval. Då stod det Medieval Resurrection coming soon. Men sen så fick jag ju då till att alltså det här är från en helt ny konsol. Jag bara, vad är detta? PSP? Ja, ja, ja. Ingen aning. Ja. Och så var det en handhållande maskin. Jag bara, damn, jag måste ha den här. För jag älskade Medieval, jag älskar fortfarande Medieval. Det är en liksom, hade det släppt typ så. Ja men nu PS Vita 2 hade jag ju, och det var Medieval där. Medieval. Medieval fick mig att vilja ha en PSP helt enkelt. Så jag fick PSP och så köpte jag Medieval, eller fick Medieval. Och det, alltså jag höll mig väldigt länge på det. Det var, som sagt, det var väldigt dyrt. Och den här spelen var ju dyr av lag, men fan vilken bra konsol. Får jag fråga dig bara, för att det finns ju då, uppenbarligen lite olika färger. Fråga mig, fråga mig. Ja. Men jag vet att det finns lite olika versioner också. Det stämmer. Ett tusental som är lite olika, 1005 eller vad nu är. Den här är första, 1004 ja. Heter den. Det är första modellen, lite tjockare. Det står också någonstans här. Ja, det ska vi ställa längst till höger. Ja, 1004 då. Ja, jag kan. Ja. Och det är första modellen, den som kom. Och sen, vi fick ju inte jättemånga färger i Sverige, såklart. Jag tror möjligtvis att vi fick in den vita, men att den kom ett år efter någonting sånt där. Men sen, vi fick inte typ någon limited edition konsol eller någonting sånt där. Men i alla fall, vi har då första den där, sen så gjorde de en slim variant som blev, ja, obviously mer slim, lite billigare. Det här är ju väldigt, man känner att det är lite dyrt när du håller den faktiskt. Ja, det är mycket
tyngd och sådär. Ja. Och sen har vi då den andra som jag för mig då, 2004 heter modellen, om jag tror jag har rätt på det. Och den är som den är lite mindre, men också skarpare skärm. Okay. Och sen den absolut sista modellen av den här tjocka eran. Får jag säga det? Ja. PSP Go? Nej. Okay. Nej. 3004. Okej. Okay. Och den, då är det den sista officiella liksom tjocka versionen. Och den hade skitbra skärm. Mm. Och har skitbra skärm. Och jag har en sån i rosa. Den här, är det att den är skarpare, ljusare? Ja, skarpare, alltså, bättre skärm liksom. Mm. För det är ganska mörkt. Alltså om du jämför med typ iPhone, Switch och sådär. Mm. Visst, det är ju... Game Boy Color. Ja, ja. Nej men alltså det är ju stor skillnad såklart. Men för det kommer jag ihåg när jag gick tillbaka till den här konsolen så kände jag... Det är lite för mörkt, alltså, lite, det störde mig liksom. Så kollade jag upp lite och då fanns det ju de här nya modellerna. Så jag köpte ju en 3004 för att kunna maxa det. Och sen så släpptes ju, som du sa, PSP Go. Ja. Det floppar ju riktigt. Ja, jävligt. Det vet jag. Ja, gud alltså, det var ju... Det var före sin tid och det var också märkligt av Sony för att du kunde inte sätta i de här USB-skivorna i den. Det var bara digital. Det var alltså. Bara digital. Oj. Det var så före sin tid. Shit. Och det var så här, tänk om man har köpt jättemycket spel. Ja. Så måste du köpa om dem. Det var en man kunde inte lösa det heller liksom. Så att den floppar rejält, men den har ju fått jättemycket kärlek nu. Ja. Det är jättemånga som vill ha den, för den är jättebra att modda på och den är snygg liksom och whatever. Och sen utöver allt det här så kommer ju de här UMD-filmerna också. Mm. Så du kunde sitta på tåget, planet, vad som helst och liksom titta på film. Det tycker jag var jävligt coolt. Ja. Också väldigt före sin tid. Mm. Snyggt format också. Mm. Och sen, vad jag vet, så finns den här i silver. Mm. Och visst finns det en rosa version också? Ja. Rosa, silver, jag har ju den här rosa lila-aktiga som var Hannah Montana edition. Så, alltså, det låter jävligt så. You know what I'm saying? So fabulous. Nej men den är skitsnygg, alltså sjukt jävla fet alltså. Jävligt vacker och konstigt. Right. Har du PSP Go? Jag har inte PSP Go, men jag har varit när... Ja, lite så, men med tanke på att de är så dyra så känner jag, jag vill inte ge så alltså. Men stöter man på den till typ så här 500, jag gör ju kommentar. Ja, okej. Okay. Ja. Så att, själv då? Känner du? Ja, men hade jag hittat den så absolut. Jag har blivit lite mer så här för konsolvarianter och färger och sånt där. Och börjat gå igång på det lite, ja. Precis, exakt. Intressant. Tack så jättemycket för infon. Okej, då ska vi alltså visa 5 spel som har gått lite under radarn. Mm. Som vi vill dela med oss, visa för er. Känner ni till dem så hojta gärna. Oh, det där känner jag igen. Det där har jag spelat. Eller det där vill jag spela. Exakt. Detta är spel vi rekommenderar. Liksom. Oh, ja. Det är inte skit, det här. Well. Nej, men jag kan också säga, varför kan inte ni också skriva en top 5? Som ni har liksom såhär, som kan vara hidden gems som vi kanske har missat. Sten, sax, påse på den som börjar. Let's go. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Ah! Då börjar jag då. Skit så gud. Ah! Vad gör man som punch där? Vet du på det? Jag vill börja. Gud. Jag börjar med min svagaste kanske. Mm-hmm. Men den är nog kul. Ja. För mig i alla fall. World Tour Soccer 2. Fotboll. Jag hör hur syrsan spelas upp i ditt huvud. I alla fall. World Soccer Tour 2. Ett ganska svårt fotbollsspel. Det är inte bara som ett vanligt FIFA. Mm-hmm. Utan grejen med detta är att det är olika scenarion du ska ta dig igenom. Olika liksom moment. Till exempel. Gör 20 passningar inom laget och se... Han har zonat ut totalt alltså. Sport. Vad tycker du är kul? Hidden gems. Och det första du börjar med fotboll. Ja men vad fan? Det är ingen som känner igen vad som saker på. Det var bara en så jävla kul grej. Can I tell you about the soccer game? Yes. Vad var det? Man sparkar fotbollen. You kick the ball in the net. And then you make a goal. I alla fall. Till exempel. Det kan vara då att man ska göra olika challenges. Till exempel 20 passningar inom laget och säga mål. Jag bara kör du. Och olika sådana moment. Och det är en ganska skön känsla i det. Och det är landslag och man kan vara Zlatan. Try to be professional here. Sorry. Oh, I feel real bad. Det är kul att bli bakom. Are you ready, motherfucker? Hang on. Kör, Zlatan. Zlatan. Vad sa du då om Zlatan? Det är det jag vet om fotboll. Zlatan. Zlatan. Right. Kunde man passa till Zlatan?
I alla fall. Jo, det är inte som vilket vanligt FIFA eller Pro Evolution Soccer som helst liksom, utan det är olika challenges, lite olika saker man ska göra innan man gör mål. Till exempel gör 20 passningar inom laget innan man gör mål. Gör en snygg dribbling och sen gör mål, gör ett inlägg, gör en bicicleta i mål. Alltså lite sådana challenges för att gå vidare i olika turneringar. Så jag tycker det är lite hidden gem faktiskt. Fett. Jag frågar bara, ja. Finns detta bara till PSP? Alltså det vet jag inte. Det har jag inte riktigt tänkt på, det kanske jag borde göra innan. Okay, men detta är ju 2 år då. Finns ju en etta, så har du den så hojta. Vill du ha den då? Jag hade tagit den. Ja. Hur är grafiken? Är det snyggt eller? Försöker verkligen hoppa in så att jag visar att jag är lite intressant. Ja, ja, ja. Har du snyggt eller? Okej, jag säger att det är PlayStation eller PSP exklusiv, men jag säger att jag har inte sett det till något annat format. Okej, I'm gonna leave it at that. Okej, det är nu jag står fram i ettan. Det är din tur. Nu kör vi. Min för... Det här är intressant. Yes. Ett bilspel. Det har man inte nog av. Sega Rally. Sega Rally till PSP. Det här är ett spel som finns även på 360 och PS3 var för mig. Och då även på PSP. Ett fruktansvärt bra rallyspel och bilspel överlag. Otroligt arcade-mässigt liksom såhär, men skitkul. That's it, jag ska... Review of the year. Yeah, those two. Det är lite luftigt så här. Vi borde ha review. Review show som är jätteplatt. Så. Det här, bra. Ja. Snyggt. Vad fan är det? Ja, nästa. God damn. Miljoner visningar på det. Nej, men det här är jävla bra. I alla fall. Det som är intressant med det här är att det är typ så här 360-varianten på PSP liksom. De har inte liksom kattat ner någonting eller sådär. Otroligt bra känsla och funkar otroligt bra på PSP. Mm. När spelade du detta sist? 10 år sedan. Otroligt bra. Nej, men det var 2007. Ja, det var då jag spelade. Ska man ha ett roligt bilspel liksom på PSP så rekommenderar jag det absolut. För det finns ju alltså en del bilspel till PSP som är jävligt bra. Men det här är ett av dem som går lite under ramen faktiskt. Fan förlåt. Vad tycker du Alexander? Kan vi gå vidare? Jag vet inte. Jag tycker vi går vidare. Ja, men ja, nice bilspel. Ja, okej. Den här är faktiskt spännande för den här grävde jag fram. Ja. Denna grävde jag fram på GameStop. Oh, shit, fan, för alltså ja, rätt många år sedan nu faktiskt. Och jag bara shit, PSP, begagnat liksom. Läget där skitlänge, plockade aldrig upp det, men sen så bestämde jag, nej, jag ska fan köpa det. Jag tror det skulle vara något annat. Jag tror typ såhär Tiger Woods. Tiger Woods. Ja, shit. Åh, jävla fett. Infected. Yes. Ja, faktiskt, jag diggar kort. Jag gör inte det alls. Oj, okej. Okay. För man ser inte vad det är för någonting. På det är sant. Alltså, så här, en hand, orange bakgrund. Men sen så kollar man då lite på baksidan. Och så står det lustigt nog på franska liksom. Oh, nej. Franska och holländska är det på här baksidan faktiskt. Titta, kvittot kvar också. Ja, vad fint. Vad köpte jag med? 30 spänn! 30 spänn, det är så hittat, ja. Det är alltså verkligt. Det var det enda. Carl hjälpte mig. Hej, tjabba. Och köpa detta. Eller sälja detta. Tack, Carl. I alla fall. Infected. Det är ett zombiespel och det är olika banor och det är liksom ja, men lite arcade också liksom, alltså du ska få poäng, du ska döda zombies på ett snyggt sätt, du får lite olika vapen till förfogande, det är en zombietomte med i spelet. Oj, det är ganska... Varför inte han på card? Eller hur? Det skulle ju lätt vara ett bättre cover faktiskt än det där. Men jag hade jävligt kul med det och spela klart det och sådär. Jag tänker att vi visar lite gameplay också, ja, på absolut. Alla de här spelen. Ja, absolut. Såklart. Så sätt. Att Infected, kul spel, aldrig stött på det sen dess. Gillar man zombies och döda allt som rör på sig så kan jag rekommendera det faktiskt. Fett! Aldrig hört eller sett alltså. Nej, men det är kul, det är kul. Det här blir fett. Men det är ju därför vi gör det. Exakt, fett. Mm. Ready for the next one. Yes. Här har vi ett väldigt speciellt spel. Det här är Tekken 6 till PSP. Just det. Och då tänker du kanske lite, ja men det är ju ingen hidden gem. Alla vi känner till det, vi alla vet att det är bra. Men just att det är på PSP, det är inte många som känner till det här att det faktiskt finns till PSP. Detta kom ut 2009. Och det är slutet på livscirkeln på just PSP. För sen kom ju då Vitan 2011. Så de stängde ju
Ja. Varför finns inte detta i min samling? Det är konstigt. Ja. Det är, alltså det här är så otroligt imponerande. För det är exakt samma spel. Typ, förutom att du har det här scenario campaign-läget som är ändå skitdåligt. Ja, jag spelar nog igen. Ja, det gjorde jag också. Men jag störde mig. Kontrollen var ju jättekeff. Ja. Alltså. För det var ju olika miljöer där man... Det var liksom inte det här klassiska hela tiden. Mm. Utan det var olika miljöer man sprang runt med. Mm. Ja, alltså, det största problemet jag hade var verkligen kontrollen. För det var så här... Och sen så skulle man svänga lite, då blev det liksom... Ja, för de hade fortfarande fighting-kontrollen från att du såg det som klassisk stil i, vad ska man säga, 3D. Det visar lite också så ni ser, exakt. Ja, men det var ju lite... Det var liksom typ 3D, vad ska man säga, plattform-fighting, ja, alltså jätteweird. Ja. Men det är borta i detta, så detta är liksom classical, klassisk... Man slåss i det här spelet. Och det som också är imponerande tycker jag är att det rullar i 60 fps. Mm. Och det är fan sjukt ändå. Mm. Så att det är skitsnygg grafik och som sagt, jag för mig också det var... För detta, det släpptes inte dag ett, jag spelar egentligen ingen roll. Men alltså det tog lite längre tid för dem att göra den här versionen för att de ville verkligen göra så bra de man kunde. Mm. Och det som jag känner spontant är att, för att man vet ju om det finns det där Tekken 5 Dark Resurrection. Ja, precis. Ja. Men det är ju sexan, det är många som har missat att det finns överhuvudtaget. Så att det finns en sexa, plocka upp det otroligt jäkla bra på PSP. Det finns även till PlayStation Vita i storen om man vill köpa det digitalt. Aha. Och det rekommenderar jag verkligen för då har man det på en väldigt bra. Så skitfett och Tekken. Intressant. Mm. Ja. Då kör vi mitt nästa här. Tredje persons shooter, Tom Clancy's Ghost Recon Predator. Tycker det är en fantastisk cool cover. Men nu är inte detta cool cover avsnitt utan nu är det ett bra spel. Ja, otroligt bra spel faktiskt. Mm. Tredje person som sagt. Olika bara, men ni har spelat Tom Clancy's innan och det är lite så när man ska spela kanske en shooter på PSP så tänker man att men jag undrar hur kontrollerna är där. Men de här nailar verkligen hur man kontrollerar liksom sådär. Och det finns olika taktiska lägen, du kan beordra dina trupper att göra olika saker. Så det är inget måste, det kan jag tycka är ganska skönt också att man har alternativ att liksom köra lite mer tactical. Jag är mer så run and gun, skit på allting som rör sig. Men man kan välja att dra nytta av sina teammates helt enkelt. Och sådär. Så att jag tycker detta är ett riktigt bra Tom Clancy-spel på PSP. Som flyter på jäkligt bra. Alltså. Fett. Och det passar med kontroll också. Med... Ja men precis. Ja, det är superbra kontroller. Annars tänker man att en handkontroll liksom på tredje person eller first person. Men det skrämmer ju ofta sen. Ja men precis. Hur ska det gå? Men de här nailar det verkligen. Så att, ja, det är också snyggt. är det bara grafik eller då? Det tycker jag. Men det är hur snyggt som helst. Ja. Alltså. Absolut. Det är definitivt spelbart idag. Det som också är kul med detta är att om vi hittar någonting nu som vi bara, det var fett, så kan man ju låna. Ja, man kan låna. Ja. Det är kul. Får du för din mamma så kan jag fråga. Mamma, det är sex som har spelat på ett spel. Wireless compatible 2-3. Kan vi inte testa? Undra om det funkar idag. Ja. Det är samma med tecken och sånt. Ja. Okej, nu kommer en laughable title for you. All right. You ready? Yep. Just det, ja. Du har dissat mitt fotbollsspel här hela jävla... Men just att börja med det, var det som tog mig helt alltså. Och sen så tänkte jag fan vad sjukt. Henrik Lundqvist 07. Ja, yeah. Det kan inte bli bättre, eller hur? NHL 07. That's right. Varför är detta bra till PSP? Det är bra till PSP för att NHL är ju jäkligt... Det är ju en älskad serie såklart, alla som... Jag ska hockey diggade hit och dit eller där. Den släpps varje liksom år på 360, PS3, sen PS4. Du vet, så det har kommit på alla konsoler. Men handhållet så har man inte fått så mycket NHL. Och det är så här, fotboll får man ju. Tyckte jag. Till och med Vitan har fotbollsspel. Alltså många. Men NHL, no love. Nej. Och sen på Switchen så blev jag taggad. Jag älskar NHL, jag spelar mycket NHL. Tänk, oh my god, på Switch, skitfett. Ja. För FIFA kom, du vet. Nope. Nej. Why? Ja. Why, dude? Sant, jag har faktiskt aldrig tänkt på det. Alltså. Och detta här är då, om min... faktiskt det med. Så är detta typ det enda på handhållet. Det är alltså det är så här, det finns ju typ så här kloner, men det är ju liksom så här oftast dåliga och det är inte officiella spel så här, det är typ så här arcade och uppifrån alltså så här, inget NHL-spel. What the fuck, dude? Du vill ha licensed lag och sånt. Ja, för det är ju inte det kan jag säga. Nej. Nej, alltså mer just det här liksom EA, för man är en stor spelstudio, de säljer ju så varför testar ni inte? Varför dissar ni Vitan? Varför dissar ni Switchen? Det säljer som fan, det säljer som smör, men ändå fuck det. Jättemärkligt är det. Tycker jag. Intressant. Och det är ett vinkelspel.
Ja. Cool. Min nummer 4, nummer 4. Här har vi då Dead to Rights Reckoning. Åh nej, vad sjukt det är. Ja, jag älskar Dead to Rights. Vissa säger Max Payne, kopia, jag säger whatever. Fuck you! Skitfett cool. Spel, tredje persons action och jag älskar det. För han har ju liksom sin här, vad heter det, varghund till hjälp som man kan även nyttja i detta Dead to Rights-spelet. Nu var det länge sedan jag körde det, men det har ju också de här slow motion-elementen och allt det här. Och skitkul spel. Samma sak där faktiskt. Funkar jättebra med kontrollerna. Och jag kände att det flöt på jäkligt bra. Skitkul spel. Stöter ni på det? Cool cover. Cool cover också. Det lustiga med detta är att jag på Tradera så ett spel för 10 spänn, aldrig sett det. Och då var det här på PS3 då, alltså inte det spelet, men det var den serien. Ja. Det var fan detta, så skitfett ut, kolla upp det på YouTube. Bara, damn, what the hell? Det här ser ändå fett ut. Och så kommer du med en sån jävel. Ja. Men vilket var det du kollade? Till PS3. Till PS3, jag kommer inte ihåg vilket det var. PSP. Nej, PS3. Ja. PlayStation 3. Då är det nu Dead to Rights Retribution. Det är mycket möjligt. Ja, som är jävligt bra. Och fuck. Jag hade det, har inte det, vill ha det. Ja. Va? Ser här på baksidan, exclusively for the PSP. That's what we like, mate. Portable entertainment system. Okej, din... Nej, nu ska jag försöka. Din nummer 4. Min nummer 4. You ready? Yep. Den här är jäkligt cool tycker jag. Den här är udda. Du har mycket udda, men det här... What the hell? Does this really... Jackass. Jackass the Game till PSP. Alltså jag kommer slita av de jävla etiketterna snart. Ser du inte? Det är ju minne. Det här är 3 för 2, 50 spänn game. Okay. Men det här, att detta existerar är så jävla fett. Det finns även på PS2 som jag vill ha. Ja. God damn it, I want that game. Ja. Skitfett, det är minispel med Jackass helt enkelt. Jag tror inte man behöver förklara så mycket. Jag älskar Jackass, det har varit en stor del av min childhood. Och vad man gör man? Alltså, det är lite stunts och sånt liksom. Ja, och, exakt. Han sitter liksom på en mänsklig tavla här och så ska man... Ja, lite minigames. Ja. Mm-hmm. Mm-hmm. Som ändå är jävligt balla liksom såhär, what the fuck it? Alltså, såhär, det är ett roligt spel liksom så. Egentligen perfekt för streaming, jag tänker om man hittar PS2. Mm-hmm. Skitfett, och så just att det faktiskt finns i PSP, jag tycker det är så jäkla coolt. Mm-hmm. Och såna här klassiska cover liksom. Fett. Ja, visste du det fanns? Inte till PSP, jag visste att det fanns Jackass-spel. Mm. Alright, min sista. Detta är faktiskt first person. First person? Hur klarar man det på PSP? One stick? Ja, men precis, one stick. Och det funkar faktiskt med coded arms här. Också PSP exklusivt. Finns det 2, right? Ja, precis. Den är jag ju verkligen ute efter. Nu minns jag inte, jag tror inte det är mycket story bakom detta spelet, utan du är i olika nivåer med olika vapen, shotguns, assault rifles, allt det där vanliga. Men det är liksom väldigt så här udda monster, robotar och olika fiender som du möter i spelet liksom, som är väldigt intressanta liksom. Och sen så blir det bara svårare och svårare och svårare ju längre du kommer. Så att skitkul first person till PSP, Coded Arms. Älskar kameran. Var inte detta typ ett av dina första PSP-spel? Eller? Jo, det är inte helt omöjligt faktiskt. Mm. Men jag tror jag beställde det på spelbutiken för att jag... Åh fan, det ser fett ut. Det ska vi testa. Kul att det finns ändå FPS som håller. Alltså, så som ja, men precis. Och det håller fortfarande liksom. Så att skitkul spel. Mm-hmm. Jag diggar det om man gillar first person. Och om man känner att man vill testa och spela ett first person på ett lite annorlunda sätt. Mm. Men det håller. Mm. There you go. Cool. Det är inte bara en gimmick och bara för att det är det. Nej. Look at this. Nej. Stupid game. Men en vita uppföljare. Det hade ju varit nice. Mm. Jag undrar om den finns på Vita Storyn. Mm, bra fråga. Thank you. Okej, okay, Malaysia. Ja, det var det jag hade. Är du redo? Ja. Den här är skitfett. Ja, det här har jag faktiskt aldrig spelat. Men den är skitfett! Cool. Oh, nej vad sjukt! Do you know what I'm saying? Look at that venue. Shit, Marvel Trading Card Game till PSP. Får jag fråga vad du har köpt detta? Såklart. Vad har du köpt? Vill du gissa? Myrorna. Nej. Nej. Vet du vad? Jag såg detta på Myrorna för ett par år sedan. Va? Tog du inte det? Nej, för de ville ha jättemycket för det. Vad ville de ha? Ja, det minns jag inte. För jag gav 90. Åh, ja. Då hade jag också tagit det. Men de ville ha mycket för detta spelet. Fan. Ja. Men jag har stött på det. Okej. Fortsätt. Det här är kul. Ja, den är jävligt snygg. Det här stötte jag på retrospelsfestivalen i Malmö. Mm. 2019 tror jag. Mm.
innan pandemin. Ja, men, och jag bara, damn, aldrig sett, visste inte det fanns. Och det var bara så jävla kul. Det var all up my alley. Det var så här Marvel, det var TCG. Skitfett. Aldrig testat det dock, men det är säkert skitfett. Och det som gör den här boxen väldigt, eller boxen med spelet så jävligt mycket mer hett är ju... Alla kort. Och det är sealed. It is fucking sealed, bro. Det tycker jag är så jävla fett ändå. Det är sealed. Och sen så finns det då också riktiga kort av det här som jag också har. Jag har inte med mig tyvärr. Men, okay. Så att det finns kort som du kan kolla där också. Jaha. Men det här måste man ju bara testa alltså. Och lägga, det, anledningen till varför jag inte testat det är just för att det krävs ju lite att du... Du måste öppna denna då? Nej, gud nej. Okay. Det är bara ett samlarkort. Okej. Okay. Jag tänkte bara om det var någonting man skulle scanna. Jaha, nej. Med typ kamera. Nej, det är inte det. Nej. Exclusive Extended Art versus TCG. Så att man får, jag tror det är Thanos som är där. Cool. Att, ja, en udda titel alltså. Och jag tror detta bara finns till PSP. Jag är inte säker, men jävligt coolt alltså. Så att sätter du på den någon mer gång, tycker jag. It's really cool. Och jag tror det är en sån titel som många har missat alltså. Ja. Så att, är riktigt coolt. Där har vi det, va? Där har vi det. Tack så mycket för att du tog dig tid att komma hit och visa dina PSP-spel. Tack själv. Ja. Och ni där som har kollat, glöm nu inte, gilla den här videon. Om ni gillar den här typen av videos så... skriv gärna att ni tyckte om det. Dela med er, som Primus sa, era favorit PSP-spel. Ja, bara favoriter eller spel som ni kanske tror att folk har glömt lite grann. Så hade vi verkligen uppskattat det. Dela videon och följ oss på sociala medier. Do that! All of it! Ses vi snart igen. Puss, puss. Let's go. PSP, let's go. Primeriet, höll jag på att säga. Nörderiet is out. Primeriet is out. Primeriet.